är Mila och Poppe. Det är oklart om de har några påskägg med sig, men det vi vet är att de tillhör då några av världens mest populära husdjur, i alla fall här i Sverige. Eller hur? Ja, gud ja. Kaninerna har tack och lov fått bättre status på senaste år, tycker jag också. För förr var det ju vanligt att man hade kanin i barnens rum i en liten tråkig bur, men nu är det vanligare och vanligare att kaniner har det riktigt bra hemma, och det gör mig jätteglad. Ja, vi ska prata om hur man på allra bästa sätt tar hand om de här kaninerna, men först, alltså, vad är de för ras, de här? Ja, det är dvärgteddy och dvärgteddykorsning. Så det är fördelen med de här små är att de kan bli ganska gamla. Har man tur så kan de ju lätt bli över 10 år. Så det är härligt. Aha. Du, och vad tycker du om att vara i en tv-studio? Ja, det är lite spännande och ganska läskigt. Just nu väljer de att kura ihop sig nära varandra där de känner sig trygga med varandra. Så det är bra att ha en kompis med sig. Ja, de kommer inte sticka iväg här och försvinna bland alla tv-sladdar. Det får vi se. Men hur poppis är det att ha kanin i Sverige då? Jag har ingen siffra på hur många, men det är ju ett vanligt husdjur. Efter hund och katt så är det ju kanin som är vanligt. Så är det. Och vad är det viktigaste man ska tänka på innan man skaffar kanin? Innan så är det väl just det att kaniner är nyfikna, sociala och djur som inte ska sitta i en liten bur. De lever länge. Man ska tänka på att man ska ha en plan 10 år framåt. Och så ska man ha gott om plats och mycket tid. För kaniner är absolut jättemysiga bra djur att ha för barnen att pyssla om. Men det är inte alltid lätta djur. Och tar man hand om dem väl, då är de lyckliga och fina djur. Men för att sitta ensamma i en liten bur, då är det bra synd om dem. Ska man skaffa en kanin eller 2 kaniner? De är ju väldigt sociala djur. Så 2 kaniner är verkligen att rekommendera. 2 hanar tillsammans kan vara svårt. Kan funka om man kastrerar dem. Men som här att ha en kastrerad hane tillsammans med en hona, det brukar funka bra. Och 2 honor ihop kan också funka bra. Så jag skulle verkligen rekommendera att skaffa 2 kaniner. Om man då inte skulle kastrera hanen och ha en hona, vad händer då? Då blir det väldigt, väldigt, väldigt många kaniner. Ja, för hur många gånger per år så kan löper honan nu? Kan de ja, men de kan ju lätt få liksom 4 kullar minst per år om man bara låter dem, eller ännu fler. Och det mår de ju verkligen inte bra av. Så nej, kastrera kaniner är en jättebra idé. Både för att de blir lugnare, faktiskt mindre bitska och slipper rätt mycket av hormoner. Och det är väldigt bra att kastrera även honor, för de får väldigt lätt massa problem med tumörer i livmodern när de blir lite äldre. Så, och då slipper de ju också det här med brunst och skendräktighet och sådär. Så kastrera kaniner är jättevettigt att göra. Okej. Och du nämnde ju buren där inledningsvis. Mm. Hur stor bur ska kaniner ha? Det finns ju regler på Jordbruksverkets hemsida, men det är ju absolut en minimimått för att det inte ska räknas som djurplågeri. Så numera rekommenderar man 4,5 kvadratmeter, någonting sånt. Så kanske 2,5 meter i längd och 1,8 i bredd. Just för att kaniner mår ju bra av att röra sig. Just nu är de ju väldigt stillsamma här. Men om de får välja själv så rusar de ju runt och tar glädjeskutt och utforskar. Så de måste ju få bo så att de verkligen kan skutta och få utforska en del. Ja, det räcker inte att man släpper ut dem. Om man släpper ut dem varje dag en lång stund så klarar de sig ganska bra med det. Men de behöver ändå en stor vardagsbur också. Och antingen ute i trädgården går ju jättebra om man har en bra, stor inätat område som man ser till att skydda från rävar och från att de inte gräver sig ut. För det är de ju väldigt bra att göra. Och det är vanligare och vanligare att man har dem som frigående inne också. Ungefär som innekatter. Ja, går det att lära kaniner att inte gnaga på sladdar och sånt? Alltså, de utforskar världen med munnen. Så det kan vara svårt. Det är snarare så att man får skydda sladdarna från kaninerna än att man lär kaninerna att inte gnaga på sladdar. Man får kanske sätta för kompostgaller där de inte får vara och sådär. Så lite pyssel är det ju. Kan de bli rumsrena? Ja, det kan de. Särskilt med kiss. De brukar vara ganska duktiga på att lära sig att kissa på liksom en kattlåda med träpellets i till exempel. Bajspluttar kan väl kanske ha en tendens att hamna på lite olika ställen, men det är ju ganska lätt att sopa upp. Hur gör man när man tränar en kanin att gå på låda? De brukar vara rätt duktiga på det. Så man kan helt enkelt göra så att man märker att ja, men är det här på det här området brukar de kissa, men då ställer man dit en låda. För de är renliga djur, så det lär de sig rätt bra av sig själva faktiskt. Okej, kan man gå ut med dem med koppel som man ser att vi säger? Det kan man absolut göra. Bara man ser till att det är på kaninens villkor, att det är kaninen som får hoppa runt och utforska. Och att man inte går på något ställe där de blir livrädda för hundar och så vidare. Utan, och låta dem skutta runt i en bra sele i lugn och ro, det
kan man absolut göra. Det här med djur, ibland så kan vi missförstå att de tycker att det är jättemysigt att gosa med oss, men de tycker inte att det är kul att vi tvångshånglar med oss i alla lägen heller. Hur ska man liksom tyda och tolka kaniners behov av närhet och kel? Ja, alltså, det är lite olika från olika kaniner också. En del tycker att det är jättemysigt att verkligen ligger och gosar och myser. När man då märker med att åh, vad mysigt de tycker det är. Att de faktiskt söker sig själva till och gärna vill hoppa upp i soffan och gosa. Men om de däremot gör sitt bästa för att komma därifrån, då får man väl ta det lite försiktigt. Det är klart, det är ju samtidigt väldigt bra att klappa och gosa mycket mer om, just för att man märker lättare om något är fel då. För kaniner är ju inte djur som sätter sig och skriker om något gör ont eller så, utan då kanske de bara drar sig undan och inte vill vara med oss ännu mindre. Men om man verkligen undersöker och klappar och är van vid att hantera och pilla med sina djur varje dag, då märker man ju snabbare om det är något som börjar bli knas. Ja, vad är det man måste liksom se upp med att ta hand om när det gäller kaninens fysiska behov? Det viktigaste är väl det här med att de ska äta hela tiden i stort sett. Så märker man att en kanin inte har ätit på närmare 6 timmar, då får man räkna det som ett akutfall. Då ska man ringa veterinär på en gång och diskutera hur man ska göra. Och det är också viktigt att ha koll på bajset. Det ska komma pluttar hela tiden i stort sett. Så kommer inga pluttar, jag menar, då är det också något som är knas. Och kaniner ska ju äta hela tiden, och det är hö och hö. Och sen hö de ska äta. Och gräs på sommaren och så förstås då. Men inte några morotsbitar? Eller? Lite morotsbit går ju bra att ge som lördagsgodis, absolut. Men om man ger man Mila här en hel morot, det är ju som att ge en häst en skottkärr med morötter. Så det handlar ju om att man ger dem en morotsslant. Så kanske morotsblasten däremot, den är ju ganska nyttig. För gröna blad, det kan man gärna ge också. Man kan ge, ja men, plocka kirskål och maskrosor ute. Eller... kirskål? Åh, vad bra! Ja, men det... kan man släppa ut kaninerna och så äter de upp all kirskål? Ja, det är fantastiskt bra. Ogräsmaskiner, ja men det är jättebra. Annars kan man ju lyxa till det med rucola och färsk timjan hemma och sådär om man vill köra så också. Men det är billigare med kirskål, helt klart. Och för det som många faktiskt kan göra fel, det är väl att faktiskt ge dem för mycket pellets. För det är kraftfoder. Och en växande kanin eller så kan behöva pellets, men... en kanin, vuxen kanin, de här är drygt 6 år. Ja, så absolut kan de få en matsked med pellet. Men det är inte några deciliter det handlar om. Men höt, och det lägger man, hur lägger man det i buren för att det ska... Antingen kan man bara lägga in det. Man kan ha det i en höhäck eller liknande också. Bara man är väldigt noga med att de inte kan fastna med huvudet. För de är rätt bra på att trassla in sig. Och man vill ju inte att de fastnar med ben eller med huvudet eller så. För hö ska de verkligen ha hela tiden. Och vad täcker man botten av buren med? Det kan man välja lite olika. Det finns, man kan ha kutterspån eller halm, det finns hampaströ och så vidare. Så bara de har någonting att gräva i också. För kaniner, om man tänker på hur vildkaniner lever, de skuttar runt och äter hela dagarna. De gräver och de tycker om att sitta uppe på saker. Så i buren så är det viktigt att ha båda något de kan sitta uppe och spana på, så att de kan se sin omgivning. Något att gräva i, en låda med jord eller någonting liknande. Och förstås massa hö. Hela tiden behöver de hö. Och någonstans att gömma sig också behöver de. Du är väldigt förtjust i kaniner fast du inte har någon själv. Alltså, gud, vad är det ja. Du tycker om med dem? De är så personliga djur. De är, ja. Och ju mer man behandlar dem som en liten personlighet, desto mer personligheter blir de. För de kan ju bli lika tama som hundar och katter. Och de är intelligenta och nyfikna. Och jag tycker kaniner är undervärderade djur faktiskt. Så det är kul att de har fått en bättre status nu. Och att det är många som har dem som en hund eller katt. Sara, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack så mycket också Mila och Poppe för att ni stod ut med det här. Ni är väldigt gulliga. Ja, hoppas ni får något gott till påsk då som funkar. Ja, och nu närmast här i Nyhetsmorgon.